Hej och välkomna tillbaka till Annikas liv. Och jag var ju Annika som hon är på väg att hoppa ur sängen. Ja. Ta och bädda sängen, Annika, det är viktigt. Tänk om det var så här lätt att bädda sängen. Alltså. Tjup. Perfekt bäddning. Tänk om det var så enkelt. Annika är hungrig, vi ska göra mat. Vi måste göra ett kök. Har hon skaffat sig några saker? Nej, det har hon inte. Och de där får vi fortfarande ingenting för att sälja. Nej, nej. Ja, i och för sig. Ät svamp. Ja, vi kollar ifall hon har rådet anlägga ett kök här kanske. Det blir typ så här hall/vardagsrum här och så blir det ett kök här. Jag tror att det blir bra. Jag kommer inte ihåg vad jag bestämde förut, men varför är allting så konstigt? Jag vill inte ha det så här. Så vill jag ha det. Ett litet kylskåp av den sjaskiga sorten. Så. Och sen. Är den här billigare eller? Ja, den här är billigare. Men då tar vi en sån. Ja, men ta blått då. Vi har inte råd med en spis, nej. But do some eating, Annika. Eat some foods. Oj. Upp med. Jag tyckte så här. Hon kan ramla ner. Så där. Och sen vill hon tydligen. Ja, men hon vill prata med Bastiana. Undrar om Bastiana är på jobbet idag. Vi skulle ju kunna ägna oss åt att gifta oss lite snabbt. Men vi måste ju faktiskt berätta för det för Bastiana. Är hon här? Jajamän. Praktiskt med en vän som är precis utanför. Så. Här håller vi på. Vad gör hon för något? Make garden salad. Jaha. Först det struntar hon i och så går hon bara ut. Okej. Okay. Hallå, det här röret läcker ju. Ja, okej, okay. Man kan försöka reparera det om man vill. Men Annika har inte tid. Hon kom plötsligt på mitt i salladen att hon måste springa ut och berätta för sin goda vän Bastiana att jag ska gifta mig. Vet du vad? Hon bara, vad roligt. Får jag komma då eller? Nu försöker hon sälja någonting på oss, tror jag. Men du kan ju be om ett lån, Annika. Det är bra. Vi hade ju bara kunnat gå ut här och köpa mat. Buy produce. What? Vad händer nu? Men alltså, det var ju 10 timmar kvar alldeles nyss. Ja, det var innan hon sov det. Ja. Nu kommer Michonne över också. Ah, allting händer på en gång. Åh, man kan köpa ett äpple. Du får äta ett äpple, Annika. Gör det. Så. Nu struntar i den där fåniga salladen du har där uppe. Och så äter du en svamp och ett äpple. Så blir du mätt. Det blir bra det. Titta vad mätt du blir av det här. Ät en till svamp. Jag tycker inte att det går så bra. Nej. Aj, men hon blev ju, hon fick upp det här på grönt i alla fall. Men hon lämnade en sallad i köket. Det kanske inte är så bra. Men jag vill att hon ska bli jättebra kompis med Bastiana. Be om ett litet lån. Tror att det går bra? Kanske. Okej, du får lite pengar. Tack. Varsågod, Annika. Tack. Jag har inga planer på att betala tillbaka något av alla de här lånen jag har tagit. Men det går ju bra att låna en gång. Åh, kolla, det hände någonting. Ja, jag fick en till vän. Det var bra. Så där. Oop, vem är du? Oliver Chong. Chong. Hur ska det uttalas? Cheerful introduction. Jag tänkte så här, det är ingen mening att gå in igen. Det jobbet börjar nu. Nu på en gång. Här sitter Annika. Du ska gå till jobbet. Ja, du ska hälsa på den här mannen med skägget. Och trivselvikten. Först. Han är en dansmaskin, kleptoman och rymdnörd. Ja, okej, hej då. Nu måste vi gå till jobbet fort. Och sen efter jobbet så får vi hoppas att både Liland och Annika är på bra humör. För då har jag bestämt att de ska gifta sig. Var vet jag inte riktigt. Vi kanske måste göra i ordningen. Vad ska du nu då? At work. Tack, tack. Ja. Hej Mijon. Du kom in här när jag var ute. Men känn dig som hemma. Gör det för all del. Jaha. Och nu är Liland där också. Jaha. Vad tänker ni göra då? Ja, men om ni bara läser varsin bok så tänker inte jag oroa mig för det. Det kan ni göra om ni vill. Hur går de? Jaha. Hej då. A rowdy crowd. Annika knew it wasn't a great idea to start a comedy set so late. The crowd is getting rowdy.
she's losing control fast. She can either yell to get their attention or give up and shut it down. Skrik på dem. Woo, that did it! The crowd snaps to attention and even laughs, inspiring Annika to deliver one of her best performances yet. Det var väl bra gjort, Annika? Det kan jag känna. Vi måste fortfarande bli bättre på gitarr och sen måste vi öva på musik. Typ, det där är någon form av daily. Ja, just det. Promotion task. Det måste vi göra, annars får vi inte någon befordran. Nu är hon hungrig igen. Det kan inte hjälpas. Men ska det här... Hur länge ska hon vara på jobbet då? Till 11 på kvällen. Det blir så här nattbröllop. Men jag tror så här, Annika, hon kan inte vänta längre. Så det är så. Nu har hon 884. Strunta i den där salladen, säger jag ju. Vet ni vad? Vi måste ha en spegel. Det är i och för sig helt ologiskt. Vi ska ha en byrå. Ska vi ha. Den ställer vi här någonstans. Byrå! Det finns ingen byrå. Nej, för det jag har mitt spel på engelska. Det heter, vad heter det? Drawer. Draw. Men jag kan ju inte skriva heller. Här kan vi ju ha ett monster. Nej, det ska vi inte ha. Jag vet inte varför jag har tankat de här. De hörde till någon tomt och jag tyckte att det var kul. Nej! Sluta nu! Okej. Okay. Skärp dig, Johanna. Så här. Byrå där. Den här var väl snofsig. Tuff och proffsig. Ball och snofsig. Byrå. Men den fanns inte rätt färg. Och den här är custom content och alldeles för billig. Så det är fusk. Och där är inte Annikas stil. Vad svårt det här var. Den här då. Passar den? Kan den passa? Jajamän. Slightly off color. Det är ingen som har satt in några lampor här heller. Den där passar typ så. Men så här kan vi inte ha det. Vi måste ställa någonting ovanpå. För det är ju väldigt viktigt att allting ser bra ut. Vi ställer lite gräs ovanpå. Nej, det ska vi inte göra. Vi kan ha en liten blomkruka. Ska vi ha. Åh, ett sånt här vill jag köpa. Jag har inte råd. Vi kanske har råd när vi har gift oss med Liland. Det här kanske är helt onödigt. Vi kanske inte ens ska bo här. Fast jag tror nog att vi ska det faktiskt. För att... Min hatten har trekanter. Nej. Nej, men det får räcka så här. Vi måste göra råd och starta bröllopet. Åh nej! Det kostar säkert typ så här 1000 simoleon. Men vi kanske kan låna pengar av Liland. Det tror jag. Så. Plan outfits. För nu. Nu Annika. Nu ska vi... fixa en bröllopsklänning till dig. Hon kan ju äta den där salladen eftersom hon fortfarande är hungrig. Om den fortfarande är bra, den har stått framme hela dagen, men det är bara sallad. Hallå, den blir ju inte dålig. Eller? Eller? Nu ska vi se. Man har väl finkläder på sig när man gifter sig, tror jag. Det här går inte för sig. Mm. Inte det här heller. Men vi kan utgå från det här kanske, eller? Nej, det gör vi inte. Men vi gör en ny. Lång klänning. Den, kanske. Ska du ha den där kroppstrumpan på dig, Annika? Det är liksom vinter, så det kanske inte är så dumt. Det här är inte riktigt en bröllopsklänning, men den var fin. Har jag tankat den här? När tankar jag den? Den var jättefin. Visst är det bra att jag kommer ihåg allt jag gör? Ja. Vet inte. Åh, den här är fin. Finns den i vitt? Kolla. Men vi får nog... Jag bara, kan jag trycka på den här? Nej, det går inte. Det var fint, tror jag. Ja, jag vet inte, jag ska kolla vidare. Den här är också jättefin. Men den, finns den? Nej, det var... Den fanns inte vitt, så det går inte. Får vi backa. Interesting, but no. Alltså nu, det här ser ju ut som en bröllopsklänning, så att vi kör så. Det tycker jag. Och sen så ska vi fixa de här smyckena. Nu ska vi se. Vad kan vi hitta på för örhängen? De satt för högt upp. I'm sorry. Det passar väl lite. Det tycker jag. Och så ett fint halsband som passar bra. Kedjan ska vara vit i så fall, så det gick inte. Oh, but this one. Ja, jag säger. Har vi någon så här
Så. Nej. Jag tänkte, har vi någon så här slöja eller någonting? Vi har de här läskiga maskerna som jag bara hittade så bara, de ser jätteläskiga ut. Det kan vi inte ha. Inte när vi gifter oss i alla fall. När vi ska skrämma slag ur någon granne eller så. Då går det för sig. Finns det ingen slöja? Nej, det finns ingen. Nej. Kolla vad det finns för hår då. Hon är ju så fin i sånt här hår. Men är det sånt som man har när man gifter sig? I'm not sure. Det här är inte det i alla fall. Det kan jag ju se på en gång. Om det här är fel färg. Det var lite fint. Så. Nej! Vad håller du på med? Nej, den var för stökig. Jag tror... Oj. Men nu, varför har det blivit så svart för? Hon är inte svarthårig. Hon är... Eller ja, kommer ni ihåg att hon faktiskt fick svart hår från början? Men det här är inte riktigt, tror jag. Ska vi köra den här hårstilen? Den är ju fin, alltså. Jag tror att det är den finaste som finns. Jag tror att det får bli så här faktiskt. Men jag skulle vilja ha en liten tiara här. Men jag tror inte vi har någon tiara. Jag tror inte det finns någon liten tiara. Jag har inte tankat någon liten tiara. Så finns det ingen liten tiara? Nej, då får vi inte ha den liten tiara. Varför pratar du så här? Skor? Hallå? The shoes. De här finns inte i vitt så det går inte för sig. Ta dem där. Alltså, skorna syns ju ändå inte. Men jag tror att de blir bra. Eller ta de här i vitt kanske. Nej. Gjorde inte. Så. Titta vad fin hon är. Så. Då var det klart. Åh, tycker inte ni också att det ska bli jättespännande att se när Annika gifter sig med Liland och om det kommer gå bra och om alla gästerna kommer vara roligt och om det blir någon tårta eller hur det blir. Det är i alla fall jag jättespänd på. Så håll ut i nästa avsnitt. Hej då!